Över 20 000 barn placeras i familjehem varje år, men vi får sällan ta del av deras egna berättelser. Förutom i ovanligt tragiska och medialt uppmärksammade fall som Lilla hjärtat. Nu ska det handla om Johanna Bergström som föddes 1982 och hörde till de första kullarna av barn som familjehemsplacerade efter socialtjänstreformen i början av 1980-talet. Och nu ligger det en pinfärsk, brukar man säga, bok här på bordet. Välkommen hit, Johanna. Du sitter och håller i en bok som du inte har sett ännu. Ja, det här var liksom födelsedag idag och se den här boken för första gången för mig. Det känns jättebra. För det är en väldigt stark berättelse som handlar om ditt liv. Utan mig har hon ingen. Och det är en situation med ett barn som är fullständigt maktlöst i många av de här situationerna. Ja, om vi ska börja alldeles från början. Du var verkligen vanvårdad och var nära att dö. Hur gammal var du då? Då var jag var 8 månader när jag kom till min familj som jag sen växte upp i. Mm. Men jag var 7 månader när jag varit så kraftigt vanvårdad. Och då var det din biologiska mamma? Och pappa. Och pappa. Mm. Varför blev du vanvårdad? Hur var det hemma hos dem? Ja, jag har tagit del av alla handlingar som rör mig nu i vuxen ålder när jag skrivit boken. Och den läsningen har ju varit väldigt smärtsam och mastig att ta sig igenom. Men där i har jag läst att redan på mödravårdscentralen så fanns min biologiska mamma under radarn. Att man märkte att hon inte hade så stort kontaktnät. Och att hon drog sig undan. Och kunde de behöva stöttning när hon väl fick barn? Mm. Sen när jag föddes så uteblev de många gånger från besöken på BVC. Och det ledde till att BVC-personalen istället kom hem till den lägenhet där jag bodde då tillsammans med mina biologiska föräldrar. Och många gånger öppnar de inte. Och BVC-personalen la lappar utanför och bad dem att få komma i kontakt. Och väldigt sällan kom det respons. Och ibland kunde de höra barnskrik där inifrån. Mm. Men till slut gick det så långt så du var... Det var allvar för ditt liv helt enkelt. I vilket tillstånd, för det vet ju du nu, hittade de dig när de omhändertog dig då? Ja, då var jag riktigt sjuk. Och då hade jag varit magsjuk under en längre tid. Mm. Och mina biologiska föräldrar gav mig fel sorts mat. Och när de hittade mig så var jag kraftigt uttorkad. Mm. Och de tog mig och sa till min biologiska mamma att vi måste åka nu. Mm. Vi ser att det här handlar om liv och död. Men min biologiska mamma insisterade på att det ville hon inte, utan hon ville vänta till efter helgen. Mm. För det här skulle hon själv göra. Söka hjälp. Och det tog timmar innan de fick med sig både henne och mig till sjukhuset. Och när jag läser i de här anteckningarna nu så står det ju från läkaren att jag hade inte överlevt ett dygn senare. Sen blir du placerad i ett familjehem. Och där börjar du finna dig till rätta. Och det är ju naturligtvis mycket bättre än det du har upplevt. Men ändå så är det hela tiden så att så fort du har etablerat det så ska du tillbaka. Mm. För det var det man strävade efter till dina biologiska föräldrar. Precis. Från början så hade man en förhoppning att återförena mig till mitt ursprungliga hem. Och i början så kom mina biologiska föräldrar och socialtjänsten på besök varannan vecka. Och jag minns när jag var liten, jag kunde säga att jag har 2 mammor och 2 pappor. Det var inget konstigt för mig. Mm. Och så småningom, ju längre tiden gick, så kom besöken med lite större mellanrum. De kanske kom varannan månad.
Men besöken fortsatte fram tills att jag var 10 år ungefär. Så jag hängde i luften och visste aldrig säkert. Vad skapade det hos dig? För du ville ju vara kvar i den här familjen där du fanns. Precis. Ja, nej men... Var det oro varje gång det var din biologiska föräldrar oro. Kom? Ja, jättestark. Jag var rädd för dem. Och för mig... Och det är det jag vill berätta med boken. Mm. Att jag vill berätta om de strategier som jag behövde utveckla för att... Överleva. För att försöka överleva, precis. Vad var det för strategier? Ja, den här oron som du nämner. Jag kände enorm existentiell oro. För mig var det verkligen på liv och död. Om jag fick behålla min plats eller inte. Mm. Och jag blev väldigt skicklig på att snitsla mig fram mellan de vuxna. Och utåt såg allting bara bra ut. Jag var en glad tjej och duktig, gick bra i skolan. Jag hade kompisar. Men inom mig så kämpade jag hela tiden med en otrygghet och att aldrig kunna ta mig själv för given eller ta min plats för given. Kunde du prata med dem som sen blev dina, som du kallar dina föräldrar? Mm. För du blev sen långt, långt senare i vuxen ålder adopterad av de här föräldrarna. Precis. Där du ville stanna. Kunde du prata med dem? Förstod de vad som hände med dig där inne? Ja, emellanåt. Och framförallt var det så att som barn har jag förstått nu i vuxen ålder att man som barn tar man nog på sig väldigt lätt skulden själv och känner skammen. Så var det för mig. Mm. Jag bar väldigt mycket skuld och skam och jag kände att jag var till besvär. Och vid varje sånt här möte tillsammans med socialtjänsten så var det liksom 5 vuxna runt bordet och jag. Mm. Att jag satt med där. Vilket jag tycker är fruktansvärt att ett barn ska inte behöva sitta med. Och då talar de över ditt huvud? Ja, och jag fick aldrig någon fråga hur det kändes på insidan i mig. Mm. Förrän jag var 10 år och då frågade någon, vill du inte komma hem snart? Och då var det ju verkligen som att jag bara satte händerna runt köksbordskanten och för mitt liv. Att kunde pressa upp och säga med rösten att jag vill bara bo här. Men jag kände varje gång att jag stod ensam. Ingen stod när du på sa att jag vill bo här och höll i bordskanten, vad hände då? Ja, det blev, som jag kommer ihåg det, tumult vid bordet. Att min biologiska mamma blev arg. Och jag vet att jag gick ifrån köksbordet och att det bara snurrade i huvudet. Livrädd att du skulle behöva följa med? Jag var livrädd, ja. Och att jag bröt ihop inne på mitt rum. Men det var ju ett tydligt tecken, tänker man då, för de vuxna att du verkligen ville vara kvar och inte... Verkligen, och nu ser jag ju i de här anteckningarna så ser jag att man har ju sett från socialtjänsten att jag blir orolig så fort mina biologiska föräldrar kommer på tal. Och när jag är ungefär 10 år, då börjar jag uttrycka själv att jag vill inte träffa dem. Och ändå fortsatte man. Var du tvungen att bo där då? Nej, jag har aldrig varit där. Mm. Utan de har alltid besökt mig hos min familj. Men du vill inte ens ha besök? Nej. Och det kunde ju hända att min biologiska pappa ibland kom hem till oss oanmäld. Mm. Så allt det här, det skapade en väldig otrygghet. Och att jag kände att jag... Det var som att alla vuxna var där på grund av mig. Mm. Men ingen fanns där för mig. Mm. Och det var svårt... Alltså jag kapslade in allting inom mig. Mm. Så som svar på frågan om jag kunde prata med min mamma och pappa om det, så emellanåt då steg det liksom för långt upp till bredden i mig. Känslorna som vällde ut och då har vi kunnat prata. Men de här såren har jag burit själv. Och de har varit verkligen på insidan. De har varit på insidan. När man läser här. Du, idag så... lever du i en relation och låter som du har bra. Du har 3 barn. Det stämmer. Och det hände ju någonting när du fick ditt första barn. Ja. Det är 10 år sedan. Det är 10 år sedan, precis. Då blev jag mamma själv första gången. Mm. Och jag hade burit med mig en, man får nog säga, kanske naiv men också en överlevnadsstrategi som barn. Att alltid haft en målbild att när jag blir mamma, då ska jag bli hel. Mm. Att jag verkligen tänkte att då ska jag stänga en dörr. Mm. Då kommer det läka. Jag ska stänga en dörr och öppna en ny. Mm. Och så fick jag mitt barn.
och allt var perfekt. Och hur svårt det då var att få känna sig självklar. Jag visste inte ens hur den känslan kändes. Och i den avgrunden föll jag ner. Att hur, alltså den osäkerheten. Mm. Och som barn så hade jag väldigt svårt att vara i de här stora, starka känslorna själv. För jag hade ju ingen vuxen att bolla det med. Mm. Vilket gjorde att jag alltid haft väldigt svårt att tolerera mina känslor, stora känslor. Och försökt trycka ner dem. Och det hände samma sak när jag fick mitt första barn. Att jag kunde inte acceptera min osäkerhet. Utan det blev som att jag dömde ut mig själv och tyckte att om inte jag kan vara en trygg person inför mitt barn, då är det som att jag överger henne. Mm. Att det kändes så. Så jag åkte ju från BB och kände det som att jag redan var körd. Jag hade förlorat henne. Fast jag egentligen fanns fysiskt hela tiden. Men känslan var fel, tyckte jag. Men sen har du tagit hjälp. Sen har jag fått jättefin hjälp. Du har gått till terapi och fått förstå. När förstod du att du var älskad av dem du idag kallar för din mamma och pappa som adopterade dig sen? Precis. Ja, alltså det är ju en lång väg att gå. Och även om man kanske får höra med ord, vi älskar dig eller vi tycker om dig, så har det varit så svårt för mig att verkligen ta det på allvar. För att jag inte kunnat ta mig själv på allvar. Mm. Så det är nog först nu i vuxen ålder när jag har börjat bygga min egen plattform, skapa mitt eget liv, när jag själv kan känna att jag har ett värde. Mm. Då kan jag ta att någon annan säger det till mig också. Hur reagerade du när du hörde om den oerhört tragiska händelsen med Lilla Hjärtat som också blev så oerhört uppmärksammat? Jag tyckte att det är fruktansvärt. Jag blev arg och kände mig, alltså jag kan identifiera mig, absolut. Och i mitt fall var det inte så att jag blev tillbaka skickad. Jag behövde inte dö, men jag har levt med mina sår hela livet. Och de såren, de kommer jag få leva med resten av livet. Mm. Det är ju en viktig bok för att det, som jag sa inledningsvis, att det inte så ofta man hör det här berättas inifrån ett barns perspektiv. För det är väldigt mycket vuxnas perspektiv. Precis. Och att de biologiska föräldrarna nästan till vilket pris som helst ska ha rätt att få tillbaka sitt barn. Det är det man förstår även i din berättelse. Och det har varit viktigt för mig att skriva just utifrån barnperspektivet. Mm. Att stå på barnets sida. Och varje scen i boken har verkligen ett glasklart minne. Mm. Och det har varit så fantastiskt att få gå bredvid mig själv i varje scen. Mm. Och göra det som ingen vuxen kunde göra. Nämligen stanna kvar och finnas med mig. Det har jag gjort nu och det känns jättestort. Ja, och nu sitter du med den här boken för första gången som du håller i den. Ja, precis. Jag håller den här. Den är väldigt fin och viktig bok. Tack för att du kom hit. Tack så mycket för att jag fick komma. Och lycka till. Tack.